All the leaves are brown, and the sky is gray. Så länge, länge sedan, då sporten orientering precis uppfunnits, fanns två stycken jägare långt inne i de djupa blekingska skogarna som hade rättat sig på en orienterare som alltid sprang över deras marker. De bestämde sig för att skjuta den jäveln, men gav honom ett försprång. Så uppfanns jaktstarten. Och så var det iväg. Jakten hade börjat. Jag vandrar genom skog och mark, rik snö och käkar bark. Har irrat länge på kala fjäll, men inte hör du någon bläll. Har byxor av blad och mössa och näver, alldeles sitter duschen luktar bäver. Har inget sinne för position, jag är långt, långt borta mot civilisation. Sitter och tänker på mitt hemgjorda dass, snälla kan du och ge mig kompass. Över nejden hör jag vinden vila, mörkret faller, dags att vila. En björn och flygfågel viskar till mig, i natt så dräper vi dig. What's going on? Break it.
Här kommer nu lite roliga scener. Vad fint! Det är härligt, jag får se hur jag ser ut. Ja. Jag ser! Vad sa hon? En gång till, var saktare denna gången. Vad fint! Jag tyckte väl hon sa det. Ja, det var fan skottet. Han är fan fint. Oops! Ja, kom åt. Denna här. Fy fan, det var bara luften då. Har du igång den? Vilken är ditt sträck är det? Rör ner. Titta ner, precis. Lite knöl där uppe. Vilken sträck är det? Vänta. Är det där? Ja, det är det där? Nej. Där? Nej. Där? Upp med. Där? Men du är inte med på bilden alls. Där nere. Fan, vi är på fel träd, det är inte underligt. Så ja. Där nere, fan ja. Nere. Jag har bytt till rätt träd nu, jag såg ju ditt pipa där. Det är precis så för dem. Det är precis där nere. Du ser. Ja, jag ser. Ja, jag ser vad det är nu. Jag har inte sluttit det så jävligt nu. Handen så du är beredd på att ta över. Va? Ja, men det känns ju inte, jag fick det ju fan i ansiktet. Ah, det skulle, ah fy fan. Du sköt ju, det spelar ju nu.